Då fortsätter vi resan igen och vi befinner oss i norra Botswana i en ort som heter Kasan. Och vi har tagit in på Shobe Safarilod som ligger in till Shobefloden. Det är en fin anläggning och det fanns en bungalow ledig som också är fin. Och här varnas för flodhästar. Botswana är en republik som ligger i södra Afrika och gränsar i väst till Namibia, i norr till Zambia och i öst till Zimbabwe och Sydafrika i söder. Och landet är från väst till öst cirka 92 mil och från norr till söder cirka 94 mil. Och vi befinner oss i landets nordligaste hörn i Kasan som ligger i Shobe-distriktet. Klockan här är lika som svensk sommartid och här blir det mörkt vid 8-tiden. Och nästa morgon klockan 6 ska vi ut på safari. Och här kommer vi till gaten som är ingången till Shobe nationalpark. Det här är en sabelantilop och då den är svart är det en hane och den väger mellan 200 till 270 kilo. Och några giraffer ätande på löven i träden. Och det är flera safaribilar i farten. De här fåglarna är Crested francolin som bara finns i Syd- och Centralafrika och tillhör fasansläkten. Vi följer Shobefloden söderut och på en av holmarna ser man gaseller och bufflar och i vattnet ser man en flock med flodhästar. Då fortsätter vi igen och savannen består till stor del av fin kornig sand. Och här har vi lejonspår som går ner mot älven. De har radiokontakt med de andra bilarna som rapporterar om djuren. Och då vänder vi för att köra ner mot älven för att se om vi hittar lejonen som alltid är fler än en. På vägen ner ser vi en afrikansk örn sitta och äta på något djur den fångar. Vi befinner oss i Shobe nationalpark som är 11 700 kvadratkilometer stort och tredje största parken i Botswana. Parken etablerades 1967 och är landets första park. Someone has spotted the wild dogs. They are eating an impala. So we rushed to the place because they eat. Chaufförerna är utbildade guider med kännedom om djuren och här har han hittat spår efter hyena. Schakaler och en massa gamar i trädet indikerar på döda djur i närheten. Och där har vi en flock vildhundar som dödat en impala. De är mycket vaksamma då de är hotade av andra djur, speciellt lejon och hyenor. Vildhundarna jagar i flock och är släkt till tamhunden.
Den vetenskapliga namnet betyder målad varg. Djuren har asymmetriska fläckar och det finns inte två djur som har samma fläckmönster. Gamarna flockas runt djuret och det är inte mycket kvar av den. Vildhunden är inte besläktad med hyenan, för hyenan är inte ett hunddjur alls. Det har dödat fler djur som de inte hunnit äta än. Och schakalen passar på att försöka få en tugga. När vildhundarna kommer jagar de bort schakalen. Och vildhunden jagar alltid i flock. Och deras bytesdjur är framförallt impala, antilop och andra mindre gräsätare. De anfaller även tamdjur som kor, så de lever i konflikt med bönder, som ibland lägger ut gift för att döda dem. Vildhunden väger mellan 18 till 36 kilo och är aktiv på dagarna, och det kan föda upp till 16 ungar. Den här har fått tag på babysen och när djuren blir jagade stöter de oftast ut babysen från magen. En flock marabustorkar väntar på sin tur för att de är också asätare. De kan vara upp till 1,5 meter långa och ha en vingspann på 3,2 meter. I närheten finns flockar med impalas som verkar vara helt ovetande om vildhundarna. Efter ett tag gör vi en fikapaus in till Såbefloden. Och första timmen var inte speciellt mycket djur, men efter ett tag var det fyllt med djur överallt. Och mitt i fikat får vi höra att någon hittat lejonen som dödat en buffel. Det är 3 lejon som äter på buffen, en hona med 2 ynglejon. Lejonen är lata djur så de ligger och äter och de är mest aktiva på natten. Deras föda är större djur som bufflar och stora antiloper. En fullvuxen hane väger över 200 kilo medan honan väger runt 150. Hanen är dryga 1 meter hög. Lejonen lever cirka 20 år och föder 1 till 4 ungar. Det är lustigt att lejon och vildhundar inte bryr sig om oss eller bilen. Det är som om vi inte skulle existera. Det är totalt 5 lejon där 2 honor ligger vid sidan. Den här buffen har blivit dödad för cirka 1 timme sedan, tror guiden. Och elefanter ser man på många ställen. Vårdsvinet med några dagar gamla ungar. Man undrar hur länge dessa ungar får leva och hur många av dem som överlever andra djurens attacker. Vårdsvinet kan föda upp till 8 ungar. Det kan ha upp till 60 cm långa betar, som är överkäkens höntänder. Fullvuxna handjur väger upp till 120 kilo. Då drar vi vidare igen och stöter på en flock babianer. Det finns flera olika arter av babianer. Babianen lever på öppna savannen och är allätare, men mestadels vegetarisk. Elefanterna har gått hårt åt skogen, stora områden är sönderbetade. Och här är en stor flock elefanter som är på väg ner till floden.
I parken finns en hel del skog, framförallt mahogny, teak och andra hårda träslag. Skogen är kraftigt reducerad på grund av den stora mängd elefanter som går hårt åt skogen. Uppskattningsvis finns det över 120 000 elefanter i Botswana. Och den afrikanska elefanten kan äta upp till 450 kilo av vegetationen per dag. De använder snabeln till att plocka blad från träden och med betarna river de upp träd och rötter som ger stor skada i skogen. Bara här i Sobe finns 50 000 elefanter. En fullvuxen hane väger runt 5,7 ton medan honan väger cirka 3 ton. Elefanterna är aktiva dag som natt. Elefanterna här är Kalahari-elefanten som är den största av alla arter. Den kännetecknas av ganska sköra elfenben och korta betar, troligen på grund av den kalciumrika jorden. Kudun är Afrikas näst största antilop efter älgantilopen. Och en stor kudu kan väga upp till 315 kilo. Endast hanen har horn. Afrikanska buffen finns över stora delar av Afrika. Den väger runt 600 kilo och en stor buffel kan väga upp till 1000 kilo. Den är ett farligt djur som dödar många människor varje år. Sobe nationalpark har enormt mycket djur och har en av Afrikas största koncentration av djur. Efter dryga 3 timmar på safarin återvände vi till Kasan och hotellanläggningen. Man kan även se djur från hotellanläggningen på andra sidan av älven som är Namibia. Kasan har drygt 7000 invånare och hela landet har 1,8 miljoner. Största stan och huvudstaden är Gaborone med 220 000 invånare. Guys, passports? Everybody got the passports? Efter lunch ska vi besöka en by på andra sidan floden, varför man måste ha med sig passet för byn ligger i Namibia. Och efter en 10 minuters båttur svänger vi in på den namibiska sidan och går genom skogen till passkontrollen. Varför har jag lyftit upp mössan så där? Mössa? Ja. Jag borde bara ta bort allting men man... Ja, det är varmt, runt 40 grader och vi ska gå 1 kilometer. Koko flokki on sinun perässä. Fåglarna ser att Roland är svettig och hoppas nog att han tippar snart. Framme i byn med jätteträdet där kvinnorna lägger fram varor för försäljning. Här har vi dessa jätteträd som kan bli upp till 20 meter höga och ha en lika bred omkrets. Och då är det 6 meter i diameter. Träden heter baobab eller apbrödsträd. Det är frukterna i trädet som heter apbröd. Vill man gifta sig med någon i byn måste man prata med familjen. Det är de som bestämmer om han är lämplig för deras dotter. Det är farbrodern i familjen som bestämmer. Det är han som måste ge sitt samtycke och det är han som bestämmer hur mycket man måste betala för dottern. Som kan vara en ko eller flera.
Jag försöker få flickorna att dansa och Roland han står för sången. Den här killen blev då glad och han fick en tom vattenflaska av oss. Joo. Eihän sait muuta kerran. Här försöker Roland hitta någon liten souvenir att ta med sig hem. Meillä on häntä. Onko sulla knorri? On. No sulla on itselläkin knorri. Tuolla on piilossa. Husen är byggda med lera och träpinnar som används som armering. Det hus som har stängsel runt huset är en familj eller ett par. Och husen utan stängsel är ensamma ogifta. Och Roland bestämmer sig för att döpa ett träd åt oss här. Vänta Roland till Göteborg. Den kommer att leva 150 år till. Då vandrar vi tillbaks igen och vi har med oss 2 sydafrikanska turister. Tillbaks vid älven och här ser man intressanta fordon. Tillbaks på kampen och vi måste gå direkt och kyla ner oss med en kall öl. Nu har du ölen. Då var det här för kallt. Ölpurk. Jag tror att det är 40 grader varmt just nu. 38 sa han. 38? Joo. Roland han kör med teckenspråk och det bockar varje gång. Men det var kameran som blev suddig efter det. Valutan i Botswana heter pula som betyder regn. Och pulan har samma värde som kronan. Så 100 pula är 100 svenska kronor. Utanför bungalowen har vi nu besök av apor som blir oroliga då de ser kameran. Näkee kamer. Keveä jalka. Den här har hittat en burk med marmelad som verkar smaka jättebra. Huonokia sulla nyt. Till middag har man en buffé med massor av olika rätter. Många ovanliga rätter som allätaren Roland gärna smakar. Hej! Du hittar nu. Ska du ha en sån här? Nej, helvete. Och nästa dag tar vi en eftermiddagsbåttur på floden som är en flodsafari. Såbefloden är upp till mellan 200 och 300 meter bred på vissa ställen och är väldigt ohälsosam att simma i. För floden är full med krokodiler och farliga ormar som svarta mamban. Här finns även gott om flodhästar. Vi gör strandhugg på en av holmarna som har stor tillgång på fåglar. Floden har flera olika namn och heter Sobe på sträckan genom Sobe nationalpark innan det rinner in i Zambezi-floden. Och floden rinner genom Angola och Namibia och kallas därför Kvandofloden. Här har vi ett par flodhästar som är farliga för mindre båtar då de kan gå under båten och tippa den. Och några apor tjattrar i träden in till floden. Holmarna på floden är rena paradiset för djuren med överflöd av mat. Under regnperioden blir holmarna helt täckta av vatten varför djuren då flyttar upp på fast mark. Regnperioden är sen i år, den skulle ha börjat i förra veckan, men det var ju tur för oss det.
Bufflar finns i enormt stora mängder och buffen är oftast i stora grupper med flera hundra djur. Sobe har den största koncentrationen av vilddjur, så det är otroligt lätt att komma åt att se en massa djur. För hotellen i Kasan ligger alldeles vid sidan av parken. Och vad är bekvämare än att sitta på en fåtölj i båten och se miljoner av djur på holmarna. Och här har vi en krokodil som är uppe för att sola. För de tycker om att ligga i solen och värma sig. Det finns 14 olika krokodilarter och den största är deltakrokodilen som blir upp till 7 meter lång och väger 1000 kilo. Nilkrokodilen är näst störst på 5,5 meter som också väger 1000 kilo. Och här har vi en krokodil simmande i floden. Botswana blev självständig 1966 från Storbritannien. Landet var innan självständigheten ett av världens fattigaste länder och är nu en av Afrikas rikaste, mycket beroende på diamanter och ett rikt djurliv som ger stora turistinkomster. Och här har vi en till krokodil som är uppe och solar. De större krokodilarterna kan vara farliga för människan då de kan uppfatta människan som ett byte. På holmen finns hundratals elefanter blandat med antiloper och bufflar. Elefanterna visar sin styrka för varandra genom att trycka iväg en annan elefant. En ödla håller på att inta ett skråmål som är en krabba. Men den är svår att äta på grund av sitt hårda skal och av klorna. Ödlan försöker på alla sätt mjuka upp och göra krabban till en munsbit. Till sist är krabban på väg ner för strupen, men det var ett hårt arbete och den får pressa och svälja för att få den ner. Inte nog med det så verkar den vara ute efter en efterrätt med sin långa tunga. Flodhästarna blir för stora för krokodilen och kan fritt bada i floden. Flodhästen finns bara i Afrika och söder om Sahara. Och en flodhäst väger mellan 2,7 till 4,5 ton. Och den lever i flock och tillbringar största delen av sin tid stående i vattnet. Även flodhästen måste upp ur vattnet kortare tider för att äta. Och i solnedgången återvänder vi tillbaks. Tillbaks vid safarilodgen där allt är perfekt. Enda felet var att vi fick byta rum varannan dag, men så kan det bli ibland om man inte förbokat hotell. Till middagen blir vi bjudna på underhållning från en lokal sång- och dansgrupp. Tyvärr var belysningen väldigt dålig så man ser inte så mycket.
Nästa morgon far vi till flygplatsen för att hämta ut bilen vi bokade igår. Vi far och tankar bilen fyllt och handlar lite proviant och massor med vatten för att fortsätta vidare. Dieseln kostar 7,87 svenska kronor, vilket är billigast av de länder vi besökt nu.